Hej och välkommen, det är jag med. Idag tänkte jag visa hur man laddar ner Hexit. Det första ni ska göra är att gå in på Safari. Här ska ni söka teknikpack.net. När ni har gjort det ska ni gå in här längst bak på Download. Ni ska gå ner lite och sen om ni har Windows, tryck här, Mac här och Linux där. Jag har Mac så jag ska trycka här. När det är färdigt så ska ni gå in på hämtade filer, tryck där och dra över det till skrivbordet. Så sen när ni har gjort det ska ni högerklicka och öppna med YAR Launcher och öppna. Nu öppnas det och sen kan ni välja här på vänster kant vad ni ska välja. Vi skulle ju spela Hexit så gå in här så att det är i mitten. Här nere ska ni skriva in ert Minecraft-namn. Sen kan ni trycka på play. Det kommer laddas ungefär 5 minuter. Sen kan ni spela. När ni är inne i spelet så kan ni se här nere att alla mods är laddade. Och tyvärr är det bara version 1.5.2, men det funkar ändå. Ni kan till exempel gå in på singleplayer och spela här. Det finns verkligen jättemånga olika saker att göra på Hexit. Till exempel här det finns väskor och allt sånt. Det är jättekult. Om du gillar videot kanske du kan prenumerera på mig om du vill se fler videos. Och ja. Det var det för idag. Vi ses i nästa video. Hej då!